Äger du en DJI Spark så har du flygförbud från och med den 1 september om du inte uppdaterar mjukvaran i din drönare. Även om du inte äger en DJI Spark så är det här intressant för oss. Så här, DJI är ett kinesiskt företag som tillverkar och säljer fantastiska drönare. De är sjukt imponerade. Deras senaste drönare, Spark, innehåller en bugg som gör att drönaren helt plötsligt kan krascha. Och det är ju inte så jäkla bra, det förstår man ju. Så att de gör en slags den digitala motsvarigheten till att man återkallar bilar för att reparera bromsarna. De har plockat fram en fix för den här buggen. Och nu tvingar de alla som äger en DJI Spark att installera den här mjukvaran före den 1 september. Annars lyfter inte drönaren. Och det här är ju naturligtvis klokt och bra och så i ett slags begränsat perspektiv. Men det väcker också tankar om det här med ägarskap. Alltså så här, i den digitala åldern så är vi vana vid att diskussionen om ägarskap har kommit att handla om piratkopiering och ni vet, kan man ha upphovsrätt på något digitalt material och hela den diskussionen. Men det finns en annan aspekt av ägarskap i en digital värld när vi blandar det med den fysiska världen. Som i det här fallet, äger jag den här drönaren som jag har köpt och kan begära att den ska lyfta alldeles oavsett om ett kinesiskt företag säger att nej, den ska inte kunna lyfta. Eller som det har varit med Amazon ett par gånger, ni vet den här stora boklådan som säljer böcker och en massa annat över hela världen. De har ju digital leverans av böcker också. Det har hänt mer än en gång att de har återkallat böcker, så att du har alltså köpt boken, installerat den i din produkt och kan vara mitt uppe och läsa den när den helt plötsligt försvinner. Det mest kända exemplet var väl när 1984 Orwells bok och Animal Farm helt plötsligt försvann, vilket ju är verkligen så här en dubbelflipp i skallen. Det var på goda grunder, det var någon som inte hade rättighet till böckerna som hade lyckats snika in dem och sen sålde Amazon dem och så blev man uppmärksammad på det från de som hade rättigheterna. Och då återkallade man de böcker man redan hade sålt. Självklart fick ju folk tillbaka sina pengar och sådär, men ni förstår att det är någonting här med ägarskapet som blir lite spännande. Och det här tror jag vi behöver fundera på. Alltså, hemma hos mig till exempel så är det ju så att jag har ett digitalt lås. Vi har digital belysning. TVn är superdigital naturligtvis. Om låstillverkaren Glue bestämmer sig för att om jag inte gör en uppdatering av mitt lås så öppnar de inte dörren till mig. Eller de kanske inte låser den. Lamptillverkaren Philips som står för mina Huey-lampor kanske bestämmer sig för att om jag inte gör den här uppdateringen, om inte jag installerar den här mjukvaran, så får jag leva i ett evigt mörker där hemma. Hur är det med din självkörande bil? Eller din bil överhuvudtaget som innehåller massor med elektronik? Hur mycket kontroll har du över den egentligen? Det har ju diskuterats att de kan hackas och vi har ju hela tiden så touchat vid det här lite otäcka att våra prylar runt omkring oss kan hackas av någon som vill oss illa och att vi kan utnyttjas till botnets och sådär. Men vi har pratat ganska lite om den makten och kontrollen och det ägarskapet som leverantören har över dig och hur relativt chanslös du är egentligen i den ekvationen. Så det vill jag att du ska fundera på idag. Titta dig omkring i det livet du lever idag. Konstatera vilka saker du har omkring dig som du faktiskt har köpt och betalt och som du tror att du äger men som du inte har makten och kontrollen över. Jag tror det kan bli en spännande dag.